Vill du följa med på äventyr? Träffa Kalle, Långben, Nalle Puh och många andra av Disneys älskade vänner. Då ska du titta på Disney-dags varje vardag 17:30 här i kanal 5. För då kan vi lova att det blir stök och stoj och många hus tillsammans med våra välkända figurer. Så håll i dig och följ med in i den tecknade världen i Disney-dags varje vardag 17:30 här i kanal 5.